Men det är jag det. Molly är mitt namn. Det är jag som är Bengt. Jag filmade. Nu börjar berättelsen om Molly och mejlen. Mamma, vad gör du med min dator? Läser du mina mejl? Ja, jag visste inte att du var ihop med Bengt. Visste du att jag var ihop med Bengt? Du är inte ihop med Bengt. Jag gjorde slut åt dig. Våra tips är att mamman skulle ha frågat innan hon läste mejlen. Det är för smurfar. Det är för smurfar, det här är typ lika riktigt. Det filmar.